Välkomna till veckans Pandoras ask, eller vad fan man säger. Vi kör en liten Q&A. Jag la ut en story om att jag ville ha lite frågor som vi kunde ha till Q&A. Och ni har varit duktiga på att svara. Både på Instagram och på TikTok. Jag tänkte att vi börjar med någon fråga som är lite enkel. Lite inte så djup, inte så tung liksom. Så första frågan här. Har du slutat jobba som elektriker? Och nej, det har jag inte. Utan jag jobbar heltid som elektriker just nu. Och är på ett bygge i Kristianstad. Så jag jobbar som elektriker på sommaren och sen är jag tjänstledig på vintern då. Och jobbar inte på vintrarna. Och sparar ihop så mycket jag kan på den tiden jag är hemma i Sverige. Okej. Vilka andra länder skulle du vilja besöka? Det är en väldigt bra fråga. Det är så svårt att nämna ett land. Men hon skriver faktiskt vilka andra länder. Så jag tänker man kan nämna några stycken. Men alltså mitt drömresemål. Nu för tiden så har mitt drömresemål varit Mexiko. Det är någonting med Mexiko som bara lockar mig. Jag vet inte om det är deras kultur, alltså det här med Cinco de Mayo och Dia de los Muertos, maten, hela historien med Maya-kulturen, allt det där, det är så jävla intressant. Så det är mycket sånt att se i Mexiko, men också uppleva hela den andra, alltså latinkulturen. Och surfen ska vara helt fantastiskt där, maten, språket, mexikanerna ska vara assköna. Så Mexiko en. Men sen så vill jag ju ta denna nya världen, vill jag ju ta till andra sidan Europa. Typ som Kroatien, Italien, Grekland, Albanien har jag hört jättemycket om, Slovenien. Ja, vilka mer? Det är väl det i Europa egentligen. Annars så vill jag ju flyga till såklart Bali, Sri Lanka, allt det där, Costa Rica. Men just Mexiko är topp 1 just nu. Vad är din plan i sommar? Blir det bara bygge eller ska du resa runt lite med? Och alltså, det blir typ mest bygge. Planen var i alla fall att jag skulle ha mest bygge. Men nu så har det börjat smyga på sig lite mer och mer saker jag ska göra i sommar. Så nu nästa helg ska vi upp till Andreas och Evelina i Gävle. Lite norr om Gävle. Där vi ska fira midsommar. Med dem och Julia och Jonas kom också upp. Så det blir en liten tripp upp till Gävle. Sen så fyller ju Julia 30 lite längre fram. Så ska vi upp och fira henne i antingen Trosa eller Åre. Sen så ska jag ha ett litet 25-årskalas för jag fyller i år om lite mindre än en månad. Så det ska vi ha. Det är ju en festival här som heter Östersjöfestivalen och One Weekend Only. En festival som det kommer lite artister, lite musikanter. Så då ska vi ha lite grillning hemma hos mig och sen så sticker vi ut på festivalen då på kvällen och ha det gott. Men det är lite sånt och sen så förhoppningsvis så hinner jag komma så pass långt så jag kan dra iväg med bussen lite mer. Kanske dra upp till Varberg, hälsa på lite vänner där och surfa lite kanske där uppe. Lite så. Men lite småtrippar bara, inte så jättelångt. Och här är en liknande då. Vad jobbar du med eller vad har du jobbat med när jag planerar nästa resa? Och jag jobbar ju som elektriker och har gjort nu sedan 2019. Så jag är inne på mitt 5:e år nu. Och det var ju det jag pluggade i skolan då. Men det har jag jobbat med. Sen vid sidan av det så är jag utbildad inom massage och kinesisk koppling. Så jag har ett företag vid sidan av elektriker. Där jag jobbar med det då. Men det gör jag bara lite då och då när jag får tid. Så det är det jag jobbar med. Och nu försöker jag pusha upp sociala medier då. Så man kan livna sig på det. Och när jag planerar nästa resa, ja när bussen är färdig egentligen. Så det är det som är så svårt att svara på. Om det blir höst eller om det blir till våren. Vi får se. Förhoppningsvis till hösten. Det hade varit härligt. Så vi siktar på det. Och sen så får vi plan B var våren då. Ja. Så då har man fått, hur bjuder man dig på dejt? Är det en som har frågat. Och en annan har frågat, är du singel? Dejt med mig i så fall, skriver de. Och det här är lite problematiskt. För just nu så vill jag inte ha någon, om man säger. Jag trivs väldigt bra själv just nu, tyvärr. Och söker ingenting än så länge. Men vem vet, det blir i framtiden. Vem vet, så ni får, jag vet inte, skriva DM. Och vem vet, plötsligt händer det. Vad blir första stället du åker med nya världen? Första stället? När den är färdig då tänker jag. Förhoppningsvis, så, ja det blir Tyskland, det blir första. Men då drar jag ner till Europa igen. Kanarieöarna, kanske Marocko. Det är lite snack om att vi ska dra ihop ett gäng till Marocko nu till hösten. Dra ner där och utforska lite. Se vad de har för kultur och surf där. Har du någon dröm du vill uppfylla? Alltså den här tycker jag är jättesvår. Jag har faktiskt tänkt på den här frågan några dagar nu. Och jag känner att
Det är väldigt svårt att svara på den. När jag var iväg så fick jag denna frågan rätt mycket. Vad min dröm var. Och då så kom jag ihåg att jag svarade att jag levde i min dröm. Och det är nog det som är svaret fortfarande. Att när jag är iväg och är iväg med bussen, när jag får surfa varje dag, då lever jag i min dröm. Det är det jag alltid har drömt om. Och jag känner mig som lyckligast när jag gör det. Så min dröm är ju att jag kommer tillbaka dit. Och förhoppningsvis inte behöver lämna det. Kanske ha försörjning på vägen och aldrig behöver sluta resa. Så det skulle jag nog säga. Att fortsätta leva i min dröm är min dröm. Nu försvinner solen här snart med. Vansinnig. Drömbil. Min drömbil har alltid varit en Mustang 1967. Det har varit min favoritbil. Så den har man ju velat ha, skulle jag säga. Men just nu så är drömbilen den bilen jag har, min van, när den är färdig. Annars så är det Mustangen. Hur ska du inreda vanen? Vilka färger, detaljer, kök, luckor och så vidare? Det här är typ det jag inte har tänkt på i vanen. Jag har inte kommit någonstans med det där. Jag har liksom, på ett sätt så vill jag ha det ljust och fräscht inne i bussen. Just för att det känns lite öppnare då, det känns lite större. Men samtidigt så vill jag typ ha lite stugmys, lite mörkare. Så det är jättesvårt. Men jag tror det lutar mot ljust. Typ lite vitt, lite grått, lite ljusblått. Ungefär så som jag hade i Bodie. Något sånt tror jag det kommer vara. Jag gillar de färgerna, så jag tror det kommer luta åt det. Bästa vanlife-minne. Mitt bästa vanlife-minne, det är också många som frågar mig vad som var det bästa med resan. Liksom. Och det bästa med den 8 månaders resan som jag var på nu, det var när jag var en vecka helt ensam. Jag ställde vanen i en lagun på Fuerteventura, packade in mat och vatten så att jag klarade mig en vecka, stängde av telefonen, sa till alla mina vänner och familj att ni kommer inte höra från mig på en vecka nu, för jag kommer vara helt ensam och göra en dopamin-detox. Vilket betyder att jag fick inte använda telefonen, jag fick inte lyssna på musik, jag fick inte göra någonting som distraherade mitt huvud, utan jag skulle bara sitta med mina egna tankar i en veckas tid. Det enda jag fick göra var att träna, äta, skriva dagbok och meditera. Allting som har med självutveckling att göra fick jag göra. Annars vanligtvis så fort du lagar mat så sätter du på musik för att distrahera huvudet. Du sätter på någonting på YouTube för att distrahera. Du håller på med telefonen, du sitter och läser, bla bla bla. Vilket gör att du hör aldrig din inre röst. Och det vill jag experimentera med och komma till botten med vad jag vill och hur jag vill leva. Och det jävlar gjorde jag på den veckan. Det tog 3 dagar, sen så hade jag fattat vad jag behövde. Alltså tänk från att du vaknar på morgonen, du får inte röra telefonen. Det är det första folk gör när de vaknar på morgonen. Jag går upp, käkar med frukost, tittar ut över lagunen. Sen sitter du där tills det blir mörkt. Du kan gå och bada lite, sola lite, skriva lite dagbok. Det är inte ofta som man är ensam så länge. Men jag upptäckte saker med mig själv den veckan som jag aldrig hade upptäckt annars. Och som jag är så jävla tacksam för att jag har hittat. Och det var den bästa veckan i mitt liv. Och det bästa jag någonsin har gjort. Så rekommenderar starkt att göra en dopamin-detox och vara själva i en vecka. Och det är mitt bästa vanlife-minne. Annars så är mitt bästa vanlife-minne när vi var på Fuerteventura allihopa och hade brasa varje kväll. Surfa, brasa. Och bara sitta och snacka och spela spel på kvällarna. Under en stjärnklar himmel. Favoritklädmärke? Jag skulle nog säga typ Rip Curl. Eller Rip Curl, Hurley, Billabong gillar jag. Patagonia. Någon av dem skulle jag nog säga. Har du något som du önskar du visste innan du började leva vanlife som du lärde dig på vägen? Mvh någon som snart skaffar sin första van. Fy fan vad roligt att ha en fin resa framför dig. Vilket liv du kommer ha. Men om jag har något som jag önskar jag visste innan jag började vanlife. Det är väl att det finns stunder där du kommer tröttna på det. Det finns stunder jag har bara velat kasta Bodie och sälja den för ingenting. Bara bli av med den. Skita i allting och köpa en lägenhet. Det är väldigt uppvisat som glamoröst hela tiden. Och det är inte så hela tiden. Utan klart som fan det kommer vara dåliga dagar. Om du bor i en van vid stranden också. Och de dagarna kommer, jag lovar dig. Men något som jag önskar jag visste. Jag önskar jag visste hur dyrt det var att ta sig ner till Kanarieöarna. Och hem. Alltså vägarna genom Europa är inte billigt. Det är tullar och det är
parkeringar, det är skatt, det är massor som man måste betala. Och det blir mycket dyrare än vad man tror. Men sen när man väl är nere så är det väldigt billigt. Så det är det jag menar, åker man ner och bara ska vara där 1 eller 2 månader, då kan det bli väldigt dyrt med vanlife. Men ska du vara iväg länge så är det väldigt billigt med vanlife. Det önskar jag att jag visste. Eller det tror jag att du vill veta innan man börjar med vanlife. Mitt bästa barndomsminne. Alltså jag har haft en väldigt bra barndom. Jag har haft en väldigt fin barndom. Så det finns massor av minnen att välja mellan. Men något som alltid kommer tillbaka till mig. Och det innefattar personen som har frågat frågan också. Det var när vi var 3 familjer som alltid firade midsommar tillsammans när vi var små. Och midsommar, nyår, halloween och allt sånt här. Och vi var ute med båten på midsommar väldigt, väldigt många gånger. Och i princip växt upp med de här 2 familjerna och alla de skratten man hade som barn. Liksom. Vi var väldigt lika i ålder allihopa. Och alla kunde ha roligt tillsammans trots att vi var både killar och tjejer. Föräldrarna hade också jävligt kul tillsammans. Men det är nog alla midsommar vi har haft ute i skärgården som barn. Och liksom bada hela dagarna, göra midsommarkransar, dansa runt midsommarstången på Kärö ute i Karlshamns skärgård. Allt det där som har med svensk sommar att göra. Det är nog mina favoritminnen som jag har som barn. Drömresa, Mexiko. Favoritmat, tacos. Ja, tacos eller pizza, det är jättesvårt. Eller grillad fläskfilé eller grillad kyckling med potatisgratäng och bea. Det är jättesvårt att välja. Varför slutade du med hockeyn? Det här är också en känslig fråga. Som har ett väldigt långt svar egentligen, men jag tänker att jag ska korta ner det. Men det är så här, jag spelade hockey sedan jag var 5-6 år började jag med hockey. Och började väl satsa i princip direkt på det. Och la ner hela mitt liv på det. Från det att jag vaknade till att jag gick och la mig så var det bara hockey. Allting var liksom format efter hockeyn. Hela min familj planerade efter min hockey. Med resor, med vad vi skulle göra. Allting var planerat efter mitt liksom. Och det blev så pass mycket att jag hade liksom ingenting utanför hockeyn. Och det var inte dåligt det, för det var ju hockey jag ville syssla med. Och jag hade mina vänner inom hockeyn. Jag fick min disciplin inom hockeyn. Min pappa brukar säga att jag har inte gått lumpen utan jag har gått elitidrott. Vilket har varit min form av värnplikt. Liksom. Det är där jag har lärt mig min disciplin och där jag har vuxit upp. Liksom. Och fått ta hand om mig själv. Jag flyttade hemifrån när jag var 15 på grund av hockeyn och så här. Men någonstans på vägen så blev jag liksom trött på det här satsandet hela tiden. Att allting bara handlade om prestation. Och presterade jag inte så var jag inte värd någonting. Och så är det. Så är det i elitidrotten. Att presterar du inte så är du inte värd någonting. Du är nutidens gladiatorer och du är en spelbricka som de kan byta ut när som helst. No hard feelings. Liksom de bryr sig inte om en själv. Liksom. Och jag tror inte riktigt min personlighet passade in i den världen till fullo. Jag klarade inte riktigt av det mentalt. Jag jobbade mycket med mental träning och så här, men det passade liksom inte. Jag kunde inte fejka. Jag kunde liksom inte ändra min personlighet för hockeyns skull. Vilket jag försökte göra i väldigt många år. Och till slut så, när jag spelade i Karlskrona så var det nog min tuffaste tid. De 3 åren där jag inte kände att jag varken passade in eller tyckte det var kul. Det var bara tråkigt och ingenting utanför hockeyn liksom. Och när du lägger all din tid på är tråkigt så blir det bara piss. Men sen när jag flyttade från Karlskrona till Borås så blev det de 2 bästa åren i mitt liv där uppe. Lärde känna fantastiska människor, bland annat Rasmus och Honken. Som är väldigt, väldigt nära vänner fortfarande idag. Vi spelade 2 år juniorhockey där uppe. Och sen så signade jag ett A-lagskontrakt här hemma i Mörrum. Och där någonstans så blev det blev professionellt och det blev seniorhockey. Vilket betydde att det var mer seriöst. Det var inte samma sammanhållning som det var i juniorvärlden. Det blev som press för mig. Under den tiden så kämpade jag väldigt mycket med ätstörningar och kroppskomplex. Vilket blev en krock där. För under tiden jag bodde i Borås så jobbade jag på ICA Maxi. Och då jobbade jag 05 till 11 på morgonen.
Vilket var en väldigt nice tid, men det var bara det att vi tränade till typ 10 på kvällen. Du stretchade till typ 10:30, kom hem vid 11, käkade och gick och la dig vid 11:30. Och sen gick jag upp vid 4. Så jag sov liksom 4 timmar natten. Jag käkade 5600 kalorier om dagen, vilket gjorde att jag mixade min mat. Jag mixade mina matlådor för att få i mig kalorierna. Men ändå, trots de 5600 kalorierna, så gick jag ner 10 kilo på en månad. Och detta var i samma veva som jag kom tillbaka till Mörrum då och signade med dem. Och den sommaren inför den säsongen så gick jag upp de 10 kilorna i rena muskler. Kämpade stenhårt med det för att komma upp till den vikten igen. Och det första jag hör när man har samtal med tränarna är att du måste gå upp 5 kilo innan du ens får börja spela. Och det knäckte mig helt. Och där och då så fick jag panikångestattack och valde att lägga om hockeyn. Just för att det funkade inte. Det fanns inte på världskartan att jag skulle kunna fortsätta. Varken min kropp eller psyke hade klarat det. Så jag i princip sjukskrev mig från det. Jag gick typ in i väggen kan man säga. Och valde att lägga om hockeyn då. Någonstans, nu blir det ett väldigt långt svar här oavsett att jag sa att det skulle vara kort. Jag ska inte säga att jag ångrar mig. Det gör jag inte, för jag har ett bättre liv nu. Men jag önskar att jag hade avslutat min hockeykarriär på ett annat sätt. För vissa vet om det, vissa vet inte om det. Men jag drömmer fortfarande om hockey. Varannan natt, om inte varje natt. Vilket betyder att någonstans så är det kvar i mig. Och det sitter kvar någonting i mig med hockeyn som jag inte har släppt ännu. Som jag vet att jag måste bearbeta. Och det för oss in på nästa fråga. Som är, vad saknar du allra mest med hockeyn? Blir det comeback eller något utomlands? Och det har jag snackat rätt mycket om på mina lives som jag har haft på TikTok. Och jag har ju lite småplaner på att göra en liten comeback fast då utomlands. Det finns en spansk liga som jag tror de har typ 5 hockeylag i hela Spanien. Och ett av dem finns i San Sebastián, vilket är en av mina favoritstäder i Spanien. Så då kan jag både surfa och spela hockey i samma stad. Liksom. Jag har en liten plan på att någon gång ta en säsong där, spela där en säsong och avsluta min karriär liksom, för att jag vill det och inte för att jag måste. Så då tror jag att jag kommer släppa det. Det var ett väldigt långt svar, men jag bjuder på det. Och så avslutar vi med bästa tips för att lära sig surfa. Och när jag lärde mig surfa, då gick jag och min syrra på en surfskola på Gran Canaria. Shoutout till Surf Canaries i Maspalomas på Gran Canaria. Då gick vi till en surfskola för att lära oss grunderna. Lite, men hur ska man tänka när man ska poppa upp? Hur ska man tänka när man paddlar? Lite så här. Och sen efter det så hyrde vi våra egna brädor och bara testade. Och bara körde. Och sen till slut så köpte jag min egna surfbräda. Syrran blev väl inte lika intresserad av surfing som jag blev. Men jag fortsatte med att köpa mig en egen bräda och bara körde på. Jag blev helt fast vid surfen. Men jag skulle nog säga att ta en mycket större bräda än vad du egentligen vill. För du lär dig mycket bättre om du har en större bräda. För större bräda innefattar ofta större volym och mer stabilitet på brädan. Vilket gör att du kommer fånga många fler vågor och stå stabilare. Och få in en känsla innan du börjar liksom, tröttna på det. För surfing är en väldigt komplex sport. Det är väldigt mycket detaljer och innötningssaker, om man säger. Det är väldigt många moment du ska lära dig. Allt från paddling till pop-up, till turns, till brädor, alltså fensystem. Det finns så mycket inom surfen som spelar roll. Men har du en stor bräda så behöver du inte tänka på det där. Utan du börjar med det, lär dig fånga jättemånga vågor först. Innan du ens börjar svänga, innan du börjar tänka på något annat. Så skaffa dig en stor bräda och var i vattnet så mycket du bara kan. Alltså, jag kände då när jag och syrran tog de här lektionerna så gjorde vi bara det typ 1 eller 2 gånger om året. För då var vi nere på Gran Canaria på semester. Sen så när du kom tillbaka så tappade du ju allting från förra året. Vilket betyder att då får du börja om hela tiden. Och kommer liksom ingenstans. Och där var jag ju fast i många år med min surfing. Fram tills det att jag började resa med min van och fick surfing varje dag. Det är ju först då som jag har blivit som bäst på surfing.
Att kunna vara i vattnet liksom fler timmar varje dag i flera månader. Och det är ju inte ens konstigt när man tänker på det. Ska du bli bra på något så måste du lägga mycket tid på det. Men det är bara det att det är svårt med surfing i och med att du måste vara utomlands för att kunna göra det så ofta. Vi har ju surf i Sverige med i Varberg och Skåne och Öland och Stockholm och allt vad det är. Men det är inte samma konstant surf som det är nere på öarna till exempel. Eller i Portugal. Men var i vattnet så mycket du bara kan och filma dig själv är ett väldigt bra tips för att lära sig. Att se dig själv surfa. För då, om du filmar dig själv när du paddlar och försöker ta en våg och du ramlar så kan du se vad det är du gör fel och vad det är du tappar kontrollen. Så det är ett väldigt bra tips. Filma dig själv eller ha någon som filmar dig så kan du lära dig väldigt fort. Och där mina vänner ska jag nu ta och avsluta denna Q&A-video som det blir den här veckan. Så jag vill bara tacka allihopa som har tittat på detta och tyckte ni om denna videon så får ni jättegärna ge en like och kommentera något fint eller någon feedback i kommentarerna som jag kan förbättra till nästa gång. Vad som helst så blir jag jätteglad. Glöm inte heller att trycka på notifikationerna så att ni får en notis varje gång jag lägger upp en video. Så hörs vi i nästa vlogg hörni. Ha det bäst. Puss!